Hej allihopa och shabbat shalom. Det är en underbar dag idag måste jag säga. Solen skiner och jag har till och med öppet fönster. Jag har ganska mycket roliga grejer som jag har funderat en hel del på. Och det här kommer låta ganska kontroversiellt. Med tanke på vad de gjorde på sjukhusen, att de bara stageade allting, det var helt tomt, men rekvisitan var där. Alla skulle tro att det var kaos och katastrof. Och skrämde livet ur folk och folk betedde sig helt irrationellt för att man blir rädd. Jag har fått en känsla rakt in i, liksom, inom mig på något vis, att allt annat också bara är en lögn. Jag tror inte att det finns några krig. Helt seriöst. Jag kan förklara vad jag menar. Jag har rötter från Israel. Och jag har ju fått höra hela tiden, och alla andra har ju säkert också fått höra, att det är wow, det är så mycket krig överallt. Buhu! Ja, men du vet, förlåt. Men när jag har varit där så har det alltid varit helt jättefint. Alla är vänner med varandra. Judar, muslimer, kristna, you name it liksom. Det har aldrig varit något spår av någonting annat. Men media, där visar de, åh, västra muren, det är kaos och katastrof. Det är jättevackert, det finns ingenting. Och jag tänker någonstans att det här är en del i agendan liksom. Att försöka få människor att frivilligt monetera sig själva. Eller vad det heter, med hjälp av sådana här smart cities som han galenskaparen nere i Ukraina, presidenten där, som han förespråkar. Han är ju för övrigt en del i agendan, en Rothschild, en World Economic Forum, en liten puppeteer. Nu ska vi inte vara sådana, men jag funderar alltså skarpt på att göra äkta, äkta journalistik. Hade varit trevligt om folk ville finansiera någonting sådant, om ni var intresserade av att veta sanningen liksom. Att åka ner dit media påstår att det är hoho, krig och katastrof. Åka ner och filma hela vägen och ja, dela det med allihopa så får ni själva se. Jag tror inte på någonting jag inte själv ser med egna ögon numera. Inte på något. Och jag tänker så här också, våra hjärnor, hur de funkar. Det är så mycket mind control. För att, och det står i Bibeln också, så det är helt bibliskt. Det vi tror på, så blir det. Förstår ni då vilken kraft det finns inom våra hjärnor? Och om vi känner det och tror det, då är det ännu värre eller bättre, beroende på vad vi känner och tänker. Därför ska vi verkligen fundera på vad det är vi tänker på, vad det är vi tar in, vad vi ser på, vad vi gör. Ja, men du vet så här. Och bara skratta åt alltihopa. Jag är helt säker på att vi lever i någon konstig hittepå psykos av något slag. Där några tjänar på att förslava människor och ta deras grejer och ja, du vet alltihopa. World Economic Forum! Ja. Och därför sätta människor i katastrofskräck. För om man gör det, då kan man också styra en befolkning. För rädda människor är irrationella människor. Så att jag skulle faktiskt, om jag kunde finansiera det på något vis, om ni tycker att det hade varit kul också. Jag hade kunnat tänka mig att åka ner till Ukraina och filma där. Hopps. Och filma därifrån. Och har jag fel, ja då har jag fel, då får jag erkänna det. Men har jag rätt, då får ni se det. Men jag vill se det med egna ögon och jag vill att ni ska få ett litet annat perspektiv på det. För jag tror inte på någonting längre som inte jag själv har sett. Och det tycker inte jag att någon annan heller ska göra. Så, det var det. Nu ska vi spela in en lite längre film, jag och Fritjof, om det här. Och det kommer säkerligen att komma ut på hans plattformar sedan, kan jag tänka mig. Fritjof Persson. Men, ni får ha en alldeles utomordentligt trevlig dag. Glöm inte att älska varandra. Älska varandra, ja. Och bli inte arga, skratta istället. För ingen gör någonting för att vara taskig mot någon annan. Inte en chans.
Utan man gör det mot bättre vetande. Kram, kram.